Nu har vi gått igenom att Zlatan Ibrahimovic ser ut som en skata. Och Henrik Jönsson var en solklar mård. Och nu är det dags för Lennart Mattikainen. Men för att beskriva hans utseende måste vi lämna djurriket. Vi måste be oss bort från moder natur och allt hon har att erbjuda. Ha? Jag tänker mig att han ser ut som en pizzaspade. Ja, det är ju ett väldigt bra alternativ. Men när vi slår upp i uppslagsboken för alternativa utseenden så duger inte pizzaspade för att beskriva Matti. Här måste vi gå till något större och betydligt mer avancerat än så. Ja, vad ser han ut som då? Ja, det är ju helt solklart när man tänker på det. Han ser ju ut som en ubåt. Vi är sponsrade av... Håll käften!